Jag går alltid ute och fixar lite. Ja, gör du det? Det är för massa bröt du har plockat fram nu. Alltså det är en hårtork och sen är det en plattång. Och sen är det här så jag kan liksom få curls. Alltså min frisör Amanda säger att det är jättebra grejer. Ja, det känns lite mycket tycker jag. Kan du bara sätta upp den i tutte så är det färdigt sen. Ska du inte gå ut? Jo, jag går ut nu. Du kan komma sen om du är färdig med ditt ju. Vi har ju inte idag på sig. Ja, men Marcus, vad är nu detta? Vadå? Du har tre motorsågar. Måste alltid tänka professionellt ju. Den använder man. Har man i reserv om den går sönder. Det är väl för att jag är cool som jag har denna. Du tyckte att mina hårsaker var onödigt, men vad är detta då? Du är ju hopplös. Det är inte två jämförbara ting. Det är ju bara nöje, detta är ju nytta. Tusen, alltså. Ingen förståelse på någonting.